Det är en strålande morgon i Visby hamn den 1 maj året 1957. Drotten har anlänt och det ska traditionsenligt sedan 10 år tillbaka bli speedway-tävlingar denna dag. Gotlands motorförenings ordförande Lars-Erik Siltberg och tävlingsledaren Arne Hellström är på plats och tar emot de tävlande. Här ser vi dem i samspråk med dagens speaker Pelle Åkerby. På den gamla tiden kunde man stå på kajen och prata med de resande, precis som Arne Hellström när han hälsar monarkernas Bernt Nilsson välkommen till ön. Välkomstkommittén och gästerna lämnar båten och där syns Varg-Olle Nygren som nu kör för monarkerna. Klubbkamraten Birger Forsberg och indianen Lasse Pettersson. Sen är det cyklarnas tur att lämna båten för att lastas på Gunnar Nilssons lastbil som därefter transporterar cyklarna till Gotlands motorstadion uppe på Galgberget. Cyklarna är på 500 kubik. De flesta av märket JAP eller JAP eller snarare GAP eftersom det är ett engelskt motorcykelmärke och initialerna är han som grundade företaget. Bränslet i de här maskinerna är metanol. Under tiden har Bernt Nilsson och Varg-Olle hittat en sulky som de drar runt med Lasse Pettersson på. Lekfulla som kalvar på grönbete. Men snart blir det allvar uppe på motorstadion. Förarna ska nu ägna förmiddagen åt en rundtur i Visby med buss innan allvarligt börjar på Speedway-ovalen. Det är påstigning på Donners plats. Det är rundvandring i botaniska trädgården. Och duktig guide är den kände Visby-profilen Agne Jonasson. Man tittar på staden vid utsikten över Kyrkberget. Man åker vidare nerför Rackarbacken och ut genom Norderport. För att slutligen förevisas muren vid Nordergravar. Under tiden ser materialförvaltaren till att motorföreningens flagga blir hissad vid motorstadion. Flaggan är i topp och publiken börjar strömma till. Ja, men de är rutinerade. Och bilkoristen Daga Mattsson säljer program för glatta livet. Kom och köp, det är endast 50 öre. De skinnklädda knuttarna och deras spettor samsas med herrar i den tidens eleganta ytterrockar. Det är full aktivitet i depån. En sista översyn innan start. Av de mera kända förarna så är Ove Fundin här för 50 gången. Och Varg-Olle Nygren, han kör här på en för 7:e gången. Första gången han var här, det var 1948 på jordbanan vid A7. Den stora blandade publiken kommer från hela ön. De kommer med bil och många kommer med motorcykel och moped. En del har till och med tagit tåget till stan för att se årets första tävling.
För att få den bästa överblicken över banan så har några grabbar intagit sina platser i de närmast belägna träden. Snart är klockan 3 och alla är på plats. Förarna, funktionärerna, domaren, spiken och uppemot 5000 åskådare. Tävlingsledaren Arne Hellström ger här sina funktionärer en sista instruktion. Banchefen Herbert Pettersson och tidtagarechefen P.E. Persson gläds tillsammans med motorföreningens förre ordförande PM Bengtsson och den goda publiktillströmningen. Flygarkändisen Nils Tyring ser vi här i sin uniform med räddningskårens bil, liksom Folke Johansson med den lilla ambulansen. De första förarna släpps nu in på banan och depågrinden stängs. Tävlingarna kan börja. I den första omgången så raderar Ove Fundin ut Rune Sörmanders 4 år gamla banrekord med 2/10. Publiken njuter i det fina vårvädret och av de fina tävlingarna. Funktionären med den röda overallen som här blir nersprutad, det är Tore Atlerud som senare på 70-talet blir svensk mästare med det gotländska speedwaylaget Bysarna, då som lagledare. En vurpa blir det dock och sjukvårdarna rusar till undsättning. Men inga personskador konstateras och de kan återgå till sin sjukvårdsplats. Och tävlingarna fortsätter. Motorstadions beläggning är något för tjock, men funktionärerna sköter alltid det bästa med sladdning av banan och inte minst sopning av startplattan. Betongen togs bort senare eftersom förarna ibland slog runt vid starten och kunde skada sig. Här ser vi poliskonstaplarna Rune Thudén och Anders Attner som hade en lugn kommendering den här eftermiddagen. I domaretornet hade Svemos representant och domare en behaglig tillvaro tillsammans med spiken Pelle Åkerby. Tidtagningen är viktig. Här ser vi 5 allvarstyngda farbröder i hatt och rock utrustade med stoppur och de sköter tidtagarsysslan med den äran.
Aj, aj, aj. Här blir det en tjuvstart. Men föraren slipper uteslutning om starten går så mycket bättre. Så är tävlingen slut och Ann-Marie Pettersson delar ut blommor till dagens segrare, Ove Fundin, som återgäller detta med en puss på kinden. Och här har vi resultatet. Etta, Ove Fundin, filbyterna, 15 poäng. Tvåa, Rune Sörmander, Dackarna, 13 poäng. Trea, Sven Fahlén, Dackarna, 12 poäng. Och fyra, P.O. Söderman, filbyterna, 12 poäng. Efter tävlingen så gratuleras världsmästare Fundin av världsmästaren i modern femkamp, Lasse Hall, som är på tillfälligt besök på ön. Så drar sig publiken hemåt efter en spännande och solig dag på Galgberget. På kvällen blev det sen middag och prisutdelning på Stadshotellet för de tävlande, innan det var dags för en promenad till båten som avgick vid 22-tiden. Det är nu söndagen den 26 maj 1957. Det är dags för den årliga tävlingen om Fylgia pokalen. Det är ett vandringspris som försäkringsbolaget Fylgia skänkt redan 1937. Det är en orienterings- och tillförlitlighetstävling för bilar. Tävlingen är indelad i tre klasser. Klass 1 som tävlar om själva pokalen. Klass 2 som är en kortare klass. Och så finns det en klass för motorcyklar. Och den här tävlingen körs alltid på våren i dagsljus. Tävlingsledare är Per Pettersson, mer känd som Fröpelle. Start och mål är beläget vid Siltbergs bilaffär på Österväg i Visby. Det tävlande samlas på parkeringsplatsen öster om affären, där LF-huset ligger idag. Där en skadebesiktning av fordonen företas innan start, eftersom det ingår ett tillförlitlighetsmoment i tävlingen. Banan är cirka 29 mil lång, varav 14 mil är asfaltsbeläggda. Och banan sträcker sig över norra Gotland. Starten, Kalle Wahlgren, skickar iväg första bil klockan 8.30 och det är Björn Nordblad med kartläsaren Jan Stommel. Sedan följer Sven Claesson och Bernt Hägg i sin Vauxhall. Nu har de första fordonen nått File Hajdar. Det är en låg medelhastighet, men man är i regel alltid i tidsnöd, så det är bråttom. Paret KF Andersson och S. Karlsson ser vi här vid en passerkontroll. Ut och stämpla och iväg, tjuvstopp, rackans också, och så fort iväg. Här har det blivit anhopning vid ett etappmål. Ingen fara, de får en ny tid. Även militära fordon deltar. Här passerar en PV-444 genom en gårdsportal i Åtem. Och även en militär Volvo PV-60 hittar igenom gårdsportalen. Gustav Adolf Gradelius hade ingen av sina bättre dagar. Men vad kan man vänta sig med startnummer 13? Startnummer 21, det är Ove Nilsson med kartläsare Folke Nyberg och de leder här klass 2 efter halva tävlingen. De tävlande har nu nått stenkustens kurviga och roliga men dammiga vägar. Thank you.
Den åtråvärda pokalen hägrar ännu för många, men det är lång tid kvar av tävlingen. Den fortsätter via Blese och Storungs, och en elegant Citroën passerar i vägdammet. Och här går tävlingen vidare på länsväg 148 och söderut. Banläggarna har lagt en kontroll vid halvvägs eken. Och den kommer överraskande. För föraren Nilsson och kartläsaren Malmros i sin Opel kombi. Banan fortsätter söderut förbi Tingstede kyrka och förbi Brå kyrka. Och sen blir det småvägar igen. Det här ekipaget Engström Ekholm har hamnat i en kontroll där de tävlande med ett streck på kartan ska visa var de befinner sig. Dessa kontroller dyker alltid upp överraskande. Vid målet utanför Siltbergs bilaffär står föreningens ordförande Lars-Erik Siltberg och tar emot de tävlande. Här ser vi nummer 8, Folke Brattlöv och Alvar Olin i en sprillans ny Volvo. Här vill jag gärna sticka in att det inte alltid förnamnen som finns med i protokollen. Det är därför vi får nöja oss med initialer lite här och var. Och här kommer Gustav Hellström och N. Malmgren i en något äldre Volvo. Startnummer 28, Stig Wallin med G. Olsson vid sin sida, också med en Volvo PV. I en liten blå Volkswagen kommer vinnarna av pokalen, mina damer och herrar. Här har vi Egon Nilsson och hans kartläsare Bernt Karlsson. Alvar Olin visar på kartan en intresserad åskådare var svårigheterna fanns. Här ser vi några glada passagerare i Bernhard Jonssons bil nummer 18. Och resultaten offentliggjordes i skyltfönstret vid Siltbergs bilaffär. Klass 1, pokalvinnare. 1, Egon Nilsson, kartläsare Bernt Karlsson. 2, Karl-Olof Salsten med Gösta Björnlund som kartläsare. 3, Folke Brattlöv med Alvar Olin. Och 4, Folke Mattsson och Allan Eskelund. I klass 2, vinnare Ove Nilsson, Folke Nyberg. 2, Lars Nilsson och E. Nilsson. Och 3, Nils O. Olofsson och H. Nilsson. Och så motorcykelklassen, 1, KG Bandinge. 2, L. O. Vanrud. Och 3, R. Kristiansson. Här är det revision i föreningen. Ordförande Lars-Erik Siltberg ska tillsammans med klubbens revisorer Filip Jansson och Gösta Jakobsson och klubbens kassör Sven Andersson granska räkenskaperna. Och det finns sannolikt inte något att anmärka på. Föreningens papper och räkenskaper har alltid varit i god ordning. Nu är vi framme vid söndagen den 25 augusti 1957 och Gotlands motorförening inbjuder sina medlemmar till en familjeutflykt. Starten sker vid vägstyrelsens plan nära Vänge kyrka. Avgiften är hela 5 kronor per fordon, körsträckan cirka 6,5 mil. Och banläggare är Herbert Pettersson och Gösta Hägg. Inritning av färdvägen på kartan, det får de tävlande göra själva. Det är nog så knepigt men ack så viktigt. Funktionären och banläggaren Herbert Pettersson instruerar här Britt Nyman inför starten medan bensinstationsföreståndare Sven Nilsson ger sig iväg. En praktisk kontroll för den här DKV-föraren. Nu gäller det att backa så nära stolpen som möjligt. Ja, lite närmare kunde det gärna ha varit.
Britt Nyman tycker det är bäst att kolla kontrollanten efter provet backa mot stolpe. Det blev ju ganska bra. Lite fler straffprickar blev det när hon skulle köra mot stolpe. Köra med högra hjulparet på planka, det klarade hon felfritt. Valdemar Larssons backning är i det närmaste perfekt, liksom Sven Nilssons körning mot stolpe. Den här Opel-föraren drömde nog om en 2 meter bred planka, men kontrollanten blev glad. Föraren av den stora Chevroleten klarade plankprovet galant. Hoppsan, backningen gick nog lite för fort, men kontrollanten blev glad igen. Här har de tävlande kommit till en kontroll belägen vid Rusparken. Men hur är det? Ligger den i Loista eller ligger den i Gero? På det blåsiga Klinteberget sättes lokalkännedomen på prov. Att känna igen de utpekade kyrkorna nämligen. Dessutom blir det tipspromenad med frågor om fåglar och trafik. Efter Klinteberget blir det raka spåret mot det hägrande målet vid Toftagården. På Toftagården tar Lars-Erik Siltberg emot och redovisar resultatet för de tävlande. Och därefter blir det prisutdelning. Etta, Ulf Pettersson, Roma. Tvåa, Enar Svensson, Visby. Trea, K.H. Olén, Visby. Klockan 13.30 serveras middag. Toftagården har dukat för 100 personer, vilket visar sig vara precis lagom. För en angenäm middag med musikunderhållning så betalar man 6,50 per person. Det var tidigare. Det är nu lördagskväll den 23 november 1957 i I-18s X-hus. Tävlingsdeltagarna samlas för inritning av kartor och det obligatoriska förarsammanträdet. Björkander-tävlingen, där endast medlemmar i Gotlands motorförening kan tävla om pokalen, kom detta år 1957 att ingå i en större tävling om Gotlands mästerskapet i OT-special, kallad Gotlandsvalsen, vilket var ett samarbete mellan motorföreningen och MK Gutarna. Tävlingsledare var Ingvar Byström. Banan var indelad i 2 delar, en nattetapp som Gunnar Johansson ansvarade för och en dagsetapp som Robert Arling basade över. Till föreningens första tävling året 1922 så skänkte ordförande Seger Björkander en vandringspokal. Segraren första året hette Sigurd Hesselsten. Tävlingen var liksom fylgiga tävlingen, en orienterings- och tillförlitlighetstävling. Den kördes i regel i november då det var riktigt mörkt, regnigt och blött i markerna. Den första pokalen erövrades av Rune Stengård med sin kartläsare Jan Silvén efter sin tredje inteckning 1954. Klockan är 21.30 nu och första fordonet ger sig iväg på den 43 mil långa banan. Sammanlagt är det 32 bilar som startar, 22 från motorföreningen och 10 från MK Gutarna. Nattetappen är 22 mil lång och slingrar sig ner över södra delarna av ön för att till slut komma till etappmålet som är Vamlingbo bygdegård. Här var det 3 timmars obligatoriskt uppehåll innan dagsetappen kunde påbörjas. Det fanns korv och varmdryck att få och sovsäckar hade deltagarna blivit rekommenderade att ta med sig.
Det är söndag förmiddag och de tävlande närmar sig Visby via Homa i Stenkumla. Tidskontroll 8 sköttes av makarna Tage och Ingrid Andersson. Tävlingen avslutas med manöverprov på Solberga skolans gård och besiktning av bilarna, inte minst. De uniformerade poliserna Axel Holmberg och Ante Thomsson samtalar här med de civila kollegorna som deltagit i tävlingen, Ture Högfält och Sven Westfält. Erik Heglund var den som besiktade bilarna vid återkomsten och den enda som blev prickbelastad för skada, ja, det var Volvo-chefen Folke Brattlöv som fått några repor på sin Volvo. Go to sleep, may your sweet dreams come true. Just lay back in my arms. Och under detta år har Gotlands motorförening också genomfört ett rattmästerskap. Och gotländsk rattmästare i detta år 1957, det blev Sten Pettersson ifrån Hemse. Och resultatlistan presenterades som vanligt i skyltfönstret vid Siltbergs bilaffär. Och den studeras här av K.O. Salsten och en intresserad serviceman från den närbelägna bensinmacken. Etta och vinnare Egon Nilsson och Bernt Karlsson som erhåller en inteckning i Björkanders pokal. Tvåa, K.F. Andersson, Claes Lindvall. Och trea, Arne Hellström, Torsten Larsson. Och där drar vi handbromsen och sätter punkt för en halvtimmes gotländsk motorhistoria. Of you was a commercial spot on the screen.